Sörensen på andra sidan. Cederqvist tar vägen runt och köksvägen i mål. Han är reducerat. Han är glödhet just nu. Filip Cederqvist. Period nummer ett. Ja, väldigt chansfattig. Han släpper ut den där Furch. Ja. Och det ler Cederqvist den här möjligheten och Djurgården är i kapp. Djurgården är i kapp. Filip Cederqvist 2-2. Snacka om missförstånd. Per Svensson gör det igen, då kommer en andra våg här och söker passningen. Och det är 3-0. Frågan är godkänt. Hans Kisko, va? Men det verkar vara inte en stick på det. Där som hade ett bra läge. Prövar igen och det är mål! Filip Cederqvist håller sig. Nytt powerplaymål. Nu är det Djurgården som kvitterar. Pucken ytterligare en gång. Ingman skjuter och då går pucken i mål. Ingman skjuter och Cederqvist styr och pucken i mål. Och Djurgården gör 2-2 sen inte Rögle kunna komma till och byta. Som är extra forward för 0-4. Tröja nummer 88 får chansen i spel 5-4. Rensfeldt in med pucken 1-0. Djurgården tar ledningen. Djurgården kan göra mål i powerplay. Och Filip Cederqvist är tillbaka. Cederqvist tillbaka efter tre matchers från. Ingman. Och pucken in i mål. Djurgården kvitterar omedelbart. Filip Cederqvist får in den på något märkligt sätt bakom. Spelet 5-4. Ja, det har vaknat. Bengtsson i mål. Det är 1-0 Djurgården. Styrningen var väl Cederqvists.